Hej allihopa! Nu drog jag tillbaka med ny. Vad tycker jag? Vad jag tycker om den saken? Och jag ska jag vad tycker jag om båtar? Det som är bra med båtar. Vad tycker jag om båtar? Det är bra för då kan man åka över vattnet med dem. Man kan åka med segelbåt över vattnet. Det tycker jag är väldigt bra med båtar. Och så kan man äta ibland mat på en sån här färja, ni vet. Ja, det är riktigt bra. Äta mat på en färja. Men ibland när man åker båt så kan jag må lite illa ibland då. Ja, lite vad tycker jag om båtar. Båtar kan också vara bra för då kan man bara ta, kan man åka över. Det är man till vet. Man kan åka i supersnabb båt. Ja, någonting, jag vet inte. Men det kan man. Mhm, riktigt bra. Men man kan också bli sjösjuk. Och så finns det piratskepp också när där pirater åker. Men det finns inga pirater på riktigt. Eller finns det, jag vet inte. Nej, men det är lite vad jag tycker om båtar idag. Ska jag fortsätta göra vad tycker jag om pirater del 2? Kommentera det, så ska jag fixa det. Gilla, kommentera och prenumerera. Förlåt för att det blev så kort video. Men jag vill inte slösa med gigabyte. Då ses vi imorgon i en ny video. Då ska jag tipsa er om en video. Ja, som är bra för lärarna. Mm. Då ses vi imorgon. Gilla, kommentera och prenumerera. Ses vi imorgon. Hej då!